Jag får 20% fler saker gjort efter att ha förbättrat min struktur. Är det sällan jag hör dem jag hjälper säga. Men det de däremot oftast vittnar om är hur mycket bättre de mår när de har förfinat strukturen i arbetet. De har mer kontroll över sin arbetssituation, de disponerar sin tid bättre och de använder mail, chatt och andra verktyg på ett sätt som de trivs med istället för att ständigt känna sig överväldigade och efter. Och detta rimmar väl med vad som kom fram i den här metastudien. Där forskarna Aeon, Faber och Panaccio analyserade 158 studier om time management. De ville se om time management gör någon skillnad. Det gör det. Det leder till förbättrad effektivitet, såklart. Men vad de också fann var att det ger ännu större positiv effekt på välbefinnandet, på jobbet och i livet i stort. Vad kan vi göra av det här? Jo, välja vad vi vill förbättra härnäst i hur vi arbetar med utgångspunkt i välbefinnande snarare än i att vi prompt vill spara tid. Så, vilken strukturförbättring skulle du må bättre av? Skulle du känna dig tryggare om du fick bättre ordning på något? Skulle du kunna andas lättare om du fick mindre att göra av något? Skulle ett nytt sätt att agera i en återkommande situation ge dig en större känsla av att ha kontroll över ditt liv? Jag ska ta en ordentlig paus oftare än jag brukat hittills. Vad ska du förändra härnäst? Berätta!